Scania är redan idag absolut bäst på bränsleförbrukning. Det här är ju den nya drivlinan som kommer sätta helt ny standard egentligen för vad bränsleekonomi är i vårt framtida samhälle. Vad som bland annat skiljer nu mot det tidigare bakaxelprogrammet är ju de lågfriktionspinjonglager som vi har tagit fram. Istället för att ha tre lager så har vi ett stort lager och ett mellanstort lager, och de här två har väldigt bra friktionsegenskaper. En sak som vi har förbättrat också i dagens produkt är det att vi har ersatt då det utbytbara oljefiltret som kräver serviceintervall för kunden. Ett permanent oljefilter monterat inne i bryggan, så det skyddas förstås mot liksom kontamination och roster och sådana problem. Våra ingenjörer tog också fram en oljeplåt, och på det sättet så får vi en lägre oljenivå. Det är ett sånt praktiskt exempel där konstruktören har suttit tillsammans med beräknarna och tittat hur ska vi kunna optimera den här. Hur gör vi för att få bort rätt mängd olja? Sen provar vi förstås våra produkter väldigt mycket. Det är en stor del i utvecklingsprocessen. Vi vet ju om att det här ska klara livslängd. Så de utsätts ju för otroliga påfrestningar helt enkelt. Och vi vill att vi ska kunna klara det för alla slags kunder. Det är inte bara den kunden som kör en lätt drift, utan även den tunga hårdriftskunden och den tunga gruvdriften ska också klara det här. Vi vill kunna erbjuda en axel som är robust och klarar av de krafter som den utsätts för. Det finns ju inga skäl att inte köpa den här drivlinan. Det är den absolut bästa drivlinan som har tillverkats i hela världen.